Programmet presenteras av vinguiden.com. Hallå, hallå och välkomna till Vinguiden ska ni vara igen. Idag är det Italien som gäller. Det är därför du är här. Ja, vad kul. Mm. Ja, tack. Vi ska dricka massa italienska viner. Ja, och vi kommer gå till det väldigt mytomsbundna och kända området Valpolicella där vi gör vinet Amarone. Oh. Så ska vi prata lite vad vi gör med för viner där mer än just Amarone. Amarone är en sån där favorit, det hör man överallt tycker jag. Ja, väldigt Amarone, stort vin Amarone. I Sverige. Varför har det blivit så då? Varför är Amarone så stort i Sverige? Svårt att säga. Det är ett publikt vin på det sättet. Det smakar väldigt mycket. Mm. Det finns en liten extra restsötma i vinet, vilket också gör det lättdruckligt. Eller drickbart, eller vad man ska säga. Mm. Och jag tror att det var precis när det kom in till Sverige faktiskt så provade journalisterna i Sverige och dömde ut det som defekt. Så då gick första partiet tillbaka. Oj. Och sen så när det kom in då andra gången och blev uppskrivet så blev det jättepopulärt. Finns det en svensk smak? En typisk svensk smak när det kommer till vin? Stor, bra fråga. Ja, det finns väl ett slags beteende och det går i trender. Men vi följer mycket vad USA tycker om också. Mm. Men jag tror att vi i Sverige fortfarande tittar mycket på just gamla världen. Italien, Frankrike, Spanien. Vi har ju varit väldigt Spanien-fixerade. Om man kollar på bolaget, på Systembolagets siffror, nu vet jag inte om det är just så i år, men bara för något år sedan så var det så 40% av allt vin som säljs över 100 kronor är Amarone. Oj, och då är det stilla viner, så champagne ligger inte med. Problemet med Amarone, tycker jag, det är ett fantastiskt, men det tar över maten. Det är inte riktigt ett vin man kan dricka till mat. Du måste ha ett otroligt liksom, mycket fett och sånt i maten för att det liksom ska kunna hänga med Amarone. För annars så dricker du inte vin till maten, utan du äter mat till vinet. Och det, för mig är maten viktigast. Det gillar man. Ja. Och men det är helt rätt. Och Amarone är inte riktigt gjort för att vara till mat, utan framförallt till ost. Men det är just i Norden och i USA så dricker vi till mat. Är du, Jesper, är du en Amarone-tok? Nej, men lite. Men jag är nog mer inne på de andra vinerna. De blir lite lättare för mig. Jag tycker också är väldigt tungt att dricka faktiskt. Men gärna till en parmesanost kan jag tänka mig. Att, Då går det ner. Ja. du är inte den som är den. Då är det lite som du säger. Okej, och käket då, Paolo? Ja, jag ser såna här små firrar. Ja, vi ska käka lite puttanesca. Mm. Det är horans pasta. Puttana är hora på italienska. Det är perfekt. Lilla horan eller? Ja, hori eller något sånt. Ändå låter det så gulligt. Ja, det gör ju det. Men det kommer från en ö utanför Neapelrätten som heter Ischia, som är fantastiskt om ni ska semestra. Åk inte till Capri som är grannen. Åk till Ischia. Stor ö, egen kultur, ett eget kök. Du föddes liksom upp med det här, med vin i familjen. Lite så var det nog. Jag var på en vingård första gången jag var ett halvår gammal. För det var en vingård just då som fanns i Vin & Sprits ägo som pappa utbildade folk på. Så låg jag med. Den låg i Frankrike, i Provence. Okej. Så bra, där var min liksom första känsla så av en vingård. Mm. Och sen så när jag var bara 1,5-2 år så var jag med på min första skörd. Och då satt jag liksom och bara matade i mig vindruvor. Ja, det var väl liksom den nivån. Jag satt liksom ner och bara plockade, för druvorna var ju min höjd. Så det var doppar jättebra. Doppar du nappen då i vin när du ska sova? Nej. Ingenting som jag har fått höra. Det är en sån gammal klassisk svensk grej. Man doppar lite whisky om man vill få barnen och sånt. Ja, jag tror att det kanske förhoppningsvis inte har gjort det. Hallå. Vänta nu, där. Nu byter vi glas. Där. Så. Där med. Där. Så. Så. Skål. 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 Chin chin. Salut. Chin chin. Ja. Jag tycker det strävar ändå. Jag är inte min favorit heller. Men,
Men då ska du få prova de andra sen igen. Det ska bli jättetrevligt. Mm. Men du kommer också känna sen när du får maten till det här vinet. Mm. Så kommer det bli jättemjukt och lätt. Mm. Kul. Mm. Nej, men Valpolicella-viner är ju de vanliga liksom, Valpolicella. Mm. Det är ju ett ganska lätt och lättdrucket. Och, ja, men så här, bra matvin tycker jag. Mm. Mm. Jättebra till just pasta. Ja. Kul. Så, tomat. Sen håller man reda på hur många chilis det är som man kan plocka ur dem. Mm. Ja. De glömmer kvar någon. Ja, nu ska jag inte glömma. Ja, de blir inte så jättestarka. Alltså, det ser jättetrevligt ut här. Det här är, det man ska alltid göra, för man vill att hela, liksom pastan ska smaka av såsen. Liksom. Mm. Så du menar att man ska ta ut de här små mini-chilisarna verkligen i slutet? Ja. Ah. Det beror lite på, men ni vill ha lite starkt, så nu blir det lite starkt. Persiljan här då, ska vi... Den tar man på toppen, och persilja är en sån här underskattad grönsak eller krydda. Mm. Så, tallrikar. Och vi har inget parmesan, det tycker jag är ganska... Men det ska inte vara parmesan, men sardeller funkar inte, det skär sig lite. Jaha, okej. Okay. Visste inte jag. En del säger att det inte gör det. Men, så! Så! Var du redo? Pasta! Det här ser ju jättesmarrigt ut på alla sätt. Om du såg inte såg smarrigt ut, skulle du säga det? Du, det skulle jag faktiskt. Jag är ganska ärlig när det kommer till det mesta. Ja, bra. På gott och ont. Mm. Supergott. Bra, Paolo. Mm. Man gillar en sardell. Tasta. Ja, men det ger en salta. Mm. Ja, och så har vi fått vinglasen upphällda. Jag vet inte hur många glas det är. Ja, massor med vin. Det är jättetrevligt. Det ska bli intressant att se vilket vin som passar bäst. Ja, och vi har 3 stycken glas allihopa var. Mm. Och vi är alltså i ett område som heter Valpolicella. Och då är vi i Veneto i Italien. Och det här är ett vin, eller det här är ett område då som gör olika typer av vin, och Amarone är ett typ av vin som kommer från det här området. Så det som vi har i första glaset, alltså längst till vänster, så vi jobbar precis så som vi läser en bok. Mm. Där har vi Valpolicella, den som vi också drack lite innan. Mm. Det är det lättaste vinet. Det är gjort som ett vanligt vin, kan man säga. Och det är alltså, man plockar druvor, man pressar dem, man tillsätter jäst, sockret i druvjuicen omvandlas till alkohol och vi får ett rött vin. Mm. Så det är ett vanligt rött vin från det här området. Ja. Samma druvor, samma område då som de vinerna som vi ska prova sen kommer. Det är så häftigt också att det är samma druvor. Mm. Ett är bara superpotent och ett är lite lättare. Det är väldigt häftigt. Men det har ju med tolkningen att göra. Precis, och det som man pratar om då när man gör vin, de här olika komponenterna som påverkar vinet, det är druvsorten, alltså råvaran. Det är vinmakaren. Det är område med klimat och också även då eller jordmånen. Mm. Och här har vi 3 stycken komponenter som är likadant. Det är bara vinmakaren som egentligen har påverkat de olika sorterna. Och då vill man ju veta vad vinmakaren har gjort. Det ska jag berätta. Ja. Så det vi har är nämligen, vi har ett Valpolicella-vin, ett vanligt rött vin, som vi tillsätter lite av Amarone när det jäser. Så lite av den produkten, när den jäser, tillsätter vi i vinet, låter det jäsa ut igen. Vilket gör att det blir lite kraftigare, det blir lite mer alkohol och det blir alltså lite mellanting mellan. Så vi har tripp, trapp, trull. Ja. Och det syns om vi tittar på utseendet så ser man faktiskt det. Vi har ett ljusare vin i glas 1 än vad var i sista vinet. Det går lite tripp, trapp, trull. Och även tror jag när vi jämför med doften och smaken så kommer ni känna att det första vinet är mycket mer kanske ljusröda bigarråer, körsbär, lite bärig variant. Medan det blir mer koncentrerat i glas nummer 2 och lite mer mot mörkare bär. Och i sista vinet kommer till och med lite torkad frukt fram. Kan hitta lite tobak, lite chokladtoner och också ännu mer koncentrerad. Och även då alkohol och sötma kommer ofta upp lite här. Mm. Så får ni se vad som passar med maten. Får man testa här, ta liksom varannan, tugga varannan vinsipp. Och så får ni säga om ni håller med. Ja. Jag passar ju bara på att snacka nu. Den är massig kammar, den har ju druckit många gånger. Men jag tycker den här Valpolicella-pastan var grym till pastan. Vad bra. Mittemiden tycker jag. Den var inte så söt. Den var jättegod var den. Den var ny för dig också, var inte den där? Nej, jag har inte provat just den. Har du testat alla gäster? Jag kommer ihåg. Det kan ha hänt någon gång. Inte än här, men jag har ju, det är ett favoritområde för mig också när det kommer till viner. De gör ju också i Veneto. Amarone har känna skillnaden.
I Valpolicella gör man massvis med andra bra viner också. Prosecco är också... Det är inte Valpolicella, men det är Veneto. Det är ja, den här mittenvinet var precis. Jättegott. Så vilken tycker ni? Tyckte ni att ni höll med om att Amaronen kanske, som vi pratade om innan, inte är ett optimalt matvin? Nu är det i och för sig ganska lätt mat med pasta. Man kan ju göra tyngre mat, men det finns ju den här sötman och den här torkade frukten som vi kanske inte riktigt är i tanken att ha, utan det är framförallt tanken då till ost. Mm. Vad tycker ni? Tycker ni att Amaronen funkade till maten? Så där tycker jag. Vad tycker du, Jesper? Nej, jag tycker att det blir som en bomb i munnen. Särskilt när det är lite enklare mat. Jag håller på nummer ett. Ja, nummer ett. Jag gillar den här mitten-varianten. Mm. Grym. Vad heter den? Ripasso. Just det, den tyckte jag var super. Jag tyckte att skillnaden blev ganska stor mellan den här ripasson och Amarone. Mm. Oh, ja. Där kan det vara mindre skillnad också. Det finns ripasso som är mer smakrika eller mer koncentrerade, men här var skillnaden störst. Mm. De gick kanske lite mer mot varandra, Valpolicellan och ripasso. Men är det inte också så att nu här vi svenska igenkänningsfaktorn blev väldigt hög när man drack Amaronen? Mm. Man bara känner så här, ja, det här känner jag igen. Mm. Men eftersom jag aldrig smakat på ripasson här så blev den väl jättegod i maten tycker jag också. Jag hade, om jag hade valt vin till det här, då hade jag druckit Valpolicella vinet till maten. Mm. Sen hade jag satt mig framför brasan med en god ostbit, en vacker kvinna vid min sida och druckit Amarone. Ja, bra. Mm. Nej, men egentligen, Amaronen blir inte dålig till maten, men maten försvinner tyvärr till Amaronen. Ja, det är elakt mot maten att servera en Amarone till den här maten, tycker jag. Mm. Exakt. Det är vi alla överens om, tror jag. Mm. Jesper, vad har du för vinrelation? Ja, men den har kommit nu på sig. Tyvärr, när jag flyttade dit när jag var så ung och hade liksom inte börjat dricka vin. Det är verkligen, jag kan inte säga att jag ångrar, men jag tycker det är verkligen synd. För då fanns ju verkligen möjligheten att lära sig mycket. De älskar, alltså, även fast det var match på kvällen så kunde de ändå ta sig ett glas vin till lunchen. Och det tycker jag, det var ju så här det var ju helt tabu. Jag skulle inte gå nära ett vinglas. Nej, okay. Men de, ett glas, ett halvt glas, det var inga problem. Inte tränarna tyckte inte det heller. Så. För ja, det ångrar jag, men det har kommit med på slutet. Men jag är ju absolut ingen konnoisseur på något sätt. Men jag börjar tycka att det är kul att lära mig. Men det är svårare för just att plocka de här smakerna. Om det är mörka bär, jag vet inte, hur ska jag komma dit? Hur kan man lära sig det? Det här är jobbigt, nu får du träna. Det är bara... Det är så. Det är bara att det är jobbigt. Det är inte ett lätt jobb. Capella cosa na giornata sole n'aria serena dopo una tempesta pelaria fresca paragina festa che bella cosa na giornata sole. Nu kommer jag svara. Malna sole, oh sole mio, var det rätt va? Ja. Oh sole mio, stan fronte a te. Oh sole mio, stan fronte a te. Stam från chatten. Ooh! Gud! Bra! Ja, men skål på er. Skål och tack. Och tack för musiken och maten och snacket. Tack så mycket. Såklart. Skål. Programmet presenteras av vinguiden.com.